Hejsan allihopa, välkomna här igen till andra delen av våra lite små föreläsningar över avel. Och vi ska hålla på som där vi lämnade sist, så vi ska snacka lite mer om avelskonsulenter, de som har varit på Island. Och sen ska vi prata lite om gamla avelslinjer denna gången också. Och det var ett önskemål som jag tog till mig här. Sen tar vi nästa gång lite mer över modernt avelsarbete, våra upplägg där, avelsvisningar, ja, hur det liksom regel och så vidare, vad vi kollar på där. Och sen på fjärde föreläsningen tar vi sen igen lite mer på framtiden, vilka ändringar som har gjorts och så vidare. Så det blir kul. Ni kan tänka på att ni kan skicka liksom kommentarer eller frågor. Det finns liksom en möjlighet där, jag tror det är på högra sidan hos er. Och då ser vi det och kan då ta dem sen efter föreläsningen. Så, vi slutade med Thorkell Bjarnason sista veckan. Så nu är det dags med Christian Hugason. Han tog över 1986, men hade redan då arbetat några år med Thorkell tillsammans. Och hade redan börjat sätta upp en database som och liksom ta hand om registreringen av hästar. Det är liksom, nu hade ju kommit in på tiden där det fanns dator och man kunde faktiskt göra det lite mer modernt. Och det blev otroligt mycket framsteg i tekniken helt enkelt över naturligtvis hela världen. Men med systematisk registrering av hästar samt födelsenummer som var ju Kristins idé, då hade man en väldigt bra system där man kunde liksom se på varje häst, varje nummer, var när han är född, om det är ett sto eller hingst, var på landet, vilket område, och sen har varje gård liksom ett löpnummer sen efter det. Så då blev det väldigt organiserat kan man säga. Kristin gjorde också några ändringar inom domskalan. Och det största var att han höjde töltvärdet nästan till 15%, eller 14,4% tror jag. Och det var liksom hans och Thorvald Ragnarssons också, de hade mycket samarbete i denna åren. Att de ville gärna höja det värdet som var liksom det som säljer ju hästen, våra häst. Och töltet är ju det som de flesta kanske blir förälskade i början, samt med karaktern då. Det var lite mycket diskussion, som det är ju ofta när det är något som har ändrats. Jag kommer ihåg det här själv, för då hade man liksom plötsligt högre siffra för tölt och den vägde mera och mindre för pass till exempel. Och det var ganska mycket diskussion att det här skulle vara orättvis för femgångare. I den tiden trodde man faktiskt att femgångare inte kunde tölta lika bra som fyrgångare. Och nu för tiden, i nutiden vet man naturligtvis att det är ju helt enkelt bullshit, eller hur? Men det är ju så ibland att, och i denna tiden så fanns det mera kanske av de här riktiga fyrgångarna som var kanske CA, som vi kan berätta sen lite om senare, som hade verkligen sådana tregångsbas och sen mer tölt. Och de hade lite högre lyft ofta kanske än femgångarna. Och för att det inte hade varit så pass mycket värde kanske lagt på det, utan mera värde på snabb pass i det sättet, så blev det liksom, vi hade troligen lite för många som var ganska passaktiga helt enkelt i tölten. Och därför tyckte man då att fyrgångarna hade en fördel plötsligt genom att höja värde på tölten. Men det visade sig att det var ju ingen grund till att vara rädd för det där. Att de hästarna som fick höga poäng var ju helt enkelt talenterade. Och de skulle ju vara bra i tölt, även om de hade pass. Det är ju såklart. Och egentligen genetiskt sett är det ju väldigt relaterat. Alltså det är ju samma gener som egentligen kontrollerade. En annat som Kristin ändrade och som också uppskattade väldigt mycket diskussion, det var att han satte mycket mer stretch i poängen. Och det betyder liksom att då hade man innan ganska få siffror som blev använda. De sämsta hästarna kanske fick bara 7 eller 7,5. Det var väldigt sällan att de fick riktigt dåliga siffror. Men de bästa fick också kanske bara 8,5. Så egentligen var stretchingen bara från 7 till 8,5 eller 7,5 även till 8,5. Så det
det fanns inte mycket som med statistiken att man kunde verkligen jobba med. Och det var just det som gjorde att den här stretching kom mer in. För att när Kristin började så hade ju Thorvalder också varit och jobbat där hos BI. Och hade börjat med sitt jobb med BLUP-utvecklingen. Och Kristin hade också gjort sitt arbete med Thorvalder som handledare. Så de kände varandra väldigt bra och jobbade bra ihop. Och Kristin hade mycket förtroende till blubben och visste att det här skulle ju vara framtiden. Men det går väldigt svårt att få statistik när alla hästar är nästan på samma poäng. Så att det var väldigt, väldigt viktigt just för att blubben skulle make a sense, att den faktiskt fungerar ordentligt. Att man skiljer åt egenskaper som är väldigt bra och väldigt dåliga. Så det blev mycket mera att hästar fick 9, 9, 5 och även 10, som var nästan aldrig egentligen förut. Men det blev ju också mera om 6 år och 6, 5 år. Och sen kom ju också beslagnings- och botsregel. Det var också något som uppskattade lite diskussion. Man tyckte att kanske ville ingen kolla mera på avelshästar om de inte fick ha lite tyngre boots och lite tyngre skor. Men det hade ju också visat sig att det var ju bara rädsla för någonting som var nytt. Och jag tror att egentligen diskussionen just om att vi vill ju avla hästar som inte behöver någon hjälp av boots eller vikt. Och det är ju det som är liksom det viktigaste. Det är klart att man kan få ha boots bara för att skydda hästen. Och det kan vara upp till 120 gram, det känner ni nog. Men det var ju innan dessa så var det inte väldigt mycket regel. Man kunde faktiskt ha bottnar också som en sula på hoven. Det var också tillåtet där ett tag. Och sen hade man satt liksom i Kristins tid då, att man fick bara ha sulor om man hade veterinär beskrivelse att hästen behövde det. Och det kanske var nog mera sådana en övergångsperiod. Att det blev svårt att sätta helt strejk på det. Att det går inte alls. Men så småningom så naturligtvis säger man också att vi vill ju heller inte ha hästar komma till avelsvisning om de inte är sunda tillräckligt att springa utan sulor på hovarna. Och man vill ju kunna döma hovarna ordentligt. Och det går ju också svårt om man inte kan se liksom in i hoven. 1992 så kom liksom en regelverk som publicerades. Och då var det Kristin också igen som hade gjort väldigt bra jobb där. Att handla om domarhandledning, hur man skulle göra avelsvisningar och vad man skulle kolla på och lite om siffrorna, liksom, vad betyder vilka poäng. Och det var första gången som det var ordentligt beskrivet på det sättet. Så det var ju ett väldigt stort steg att göra bedömningarna lite mera att genomsiktliga. Att man kunde förstå bättre vad det är som händer. Och det är klart att de som hade liksom visat många hästar i tiden med Forskets och innan dess. De förstod naturligtvis hur kanske de bedömningarna handlade. Men just för att nu blev det lite mera ändringar. Lite mera stretch i poängen. Och då var det väldigt viktigt faktiskt att ha någonting som kunde förklara lite bättre. Ett som hände också när Kristen var avelsledare är att FIVE skrev under att Island är ursprungslandet och andra länder ska följa deras exemplarer. Och det kommer redan där när Kristen håller på att sluta. Och det var faktiskt viktigare än man kanske trodde. Jag kommer ihåg där på Island att man kanske skrattade lite om det. Ja, men varför skulle Island inte vara ursprungsland islandshästen? Det är kanske lite självgivet. Men på andra sättet så är det ju så att numera så avlas ju islandshästen över hela världen. Och det kan ju faktiskt hända att några årtionden eller århundraden senare, om man inte sätter det liksom helt klart ner, att saker och ting kan ändras. Och sen var det ju också viktigt just med det att de andra länderna i FIVE skulle kunna liksom säga då att okej, Island är ursprungsland, men det betyder också att Island leder. Just när det kommer till regel- och avelsbedömningar. Fengurs, eller Islands Fengurs, som sen blev World Fengurs, den började också i tiden med Kristin. Och det var John Balder Lawrence som var en
ja, datorprofessionell som blev den som satte upp Fengurs originellt. Och det blev först 91 som vi hade Fengur på floppydiskar. Ni som är gamla tillräckligt att komma ihåg dem. Det var uppdaterat en gång om året, då kunde man liksom köpa de här diskarna. Men sen blev det ju uppsatt på internetet när internetet blev lite, ja, mera allmänt. Och då nämndes Fengur Islands Fengur. Och sen kom det ju World Fengurs i 2001. Och då var det alla länder som kunde uppföra registreringar och info till samma databas. Och det är egentligen ett otroligt system som vi kanske har chans att handla lite mer om. Om ni inte känner World Fengurs så kolla på det. Det är ett otroligt system. 2003 så blev det första internationella blubben som räknades. Men då var det inte de tyskfödda hästarna eller tyskbedömda hästarna. För att då var det ännu lite annat system som man dömde efter i Tyskland faktiskt. Men 2003 då var det liksom Skandinavien och Island naturligtvis som kom där in. Och nu 2020 så har, alltså ja, sista året, så var blubb igen räknat som varje år naturligtvis. Och då är det 452 887 hästar som fick nya blubbvärden där. Så det är en hel mängd där. Sen kommer vi till nästa avelsledare. Det är Auko Sigurdsson. Han tog över 1999 och var till 2004, så lite kortare. Han ändrade också några delar. Byggning sänktes från 50% ner till 40%. Och det var också lite diskussion naturligtvis. Det hade ju blivit ändrats många år tidigare. Att man tyckte liksom att det är så viktigt att ha en snygg häst, att försöka öka byggnaden. Och Auko sa ju visserligen att vi har faktiskt fått ganska bra framsteg i exteriören med islandshästen genom de här åren som vi har liksom lagt värde på det. Och han tyckte att det var nog kanske dags att försöka ändra lite grann hur man ser på hästen. Att det är helhetsintryck till exempel som kom fram också genom att han reste ganska mycket omkring och hade olika möten med avlare. Och det var många som tyckte att helhetsintryck skulle höjas. Och sen var det ju också en del just att komma till mots vid andra länder i FIFE. För att där hade det varit 40% på byggning ganska länge. Så då var det också liksom att göra att allt var på samma sätt. Det var ju väldigt viktigt. Linne och Vilja sattes ihop till en siffra, ett poäng, som hette sen Spirit. Och Skritt och Långhård fick värde. Det hade blivit, alltså Långhård hade ju blivit bedömt, men hade bara inte fått några procent, inget värde in i kalkylationen, men liksom bara för information så där. Men nu hade man liksom börjat prata om att det är ju faktiskt en viktig del av islandshästens utseende och image. Och vi vill gärna stödja det, att vi behåller liksom bra manosvans. Och först hade den liksom, ja, 1,5%, det är ju det de har ännu. Men Skritt hade också bara 1,5% där i början, men har ju höjt sen till 4%. Och det var då Gudlaugur Antonsson som höjde det. Ett som ändrades också där emellan August och Kristin, att Kristin hade liksom satt lite mera krav på också att man måste ju visa trav för att få överhuvudtaget en siffra för trav. För det hände faktiskt i tiden med Gunnar Bjarnarsson i alla fall, och till och med att det är en tag i alla fall tror jag med Sorkel, förlåt, att man kunde få 7,5 för trav, även om hästen visade inget trav. Och det var just på grunden att man tyckte att alla hästar har trav. Och ja, om de inte visade under ryttare så kanske beror det på bara att balansen fattas eller något sånt. Sen kanske kan man ju säga nu att man vet ju också att det hade nog ganska mycket med träningen att göra och ridningen. När man sitter kanske lite för långt bak och sträcker lite med ena fram och håller upp i huvudet, så travar många hästar kanske inte väldigt bra. Men sen var det liksom en övergångsperiod att man kunde få travpoäng, och ganska höga till och med, om man visade hästen i trav, men även utan ryttare. Och då kunde man liksom bara hoppa av och springa bredvid hästen. Och hästen kanske travade väldigt fint utan ryttare. Och då fick man bra poäng på det. Men sen var det inte acceptabelt längre när August tog över.
att man fick faktiskt visa alla gånger under ryttare. Och till och med under samma ryttare. För det hade ju också blivit en diskussion över det. Att ibland, och speciellt några som visade sina hästar, de ibland sprang av och fick en annan som visade till exempel snabbgalopp. Som var lite lättare och bättre på det kanske. Så det hade sen inte varit tillåtet sedan dess. Tyskland, som jag sa, hade eget system. Och det var, även om Fizzo hade blivit liksom accepterat eller underskrivet där från FIF i 2001, så tog det ännu några år att få liksom Tyskland att komma in på samma hjul eller så. Och jag kommer ihåg, jag dömde där till exempel i 2003 tror jag, och då var det en avelsvisning som hade först en med tyska systemet och sen med isländska systemet. Eller ja, FIF-Fizzo-systemet. Det var väldigt märkligt egentligen. Men nu är det ju inte mera så att något land har ett eget system. De är alla med samma system. Och det är faktiskt ganska unikt att en hästras, spelar ingen roll var i världen den blir bedömd. Det kommer allt in i samma database och det kommer allt att bli bedömt på samma skala. Med samma, egentligen ganska små grupp av domare. Det är väldigt värdefullt egentligen tycker jag. Sen slutade August som avelsledare för att han blev rektor på Kvarnere. Och då tog Gullur Antonsson över. Och han hade ju varit domare väldigt länge också. Han var domare då från 2004 till 2014, så i 10 år. Och han höjde värdet på skritt som jag sa om det före. Och han tog också lite lägre värde på spirit. Det hade ju liksom blivit satt ihop just med linne och karakter. Och då blev det ganska högt värdet på spirit. Och nu hade ju då kommit från 12,5% ner till 9%. Och pass blev också från 9% upp till 10%. Så det var såna lite ändringar där. Man måste dock säga, och det var också diskuterat just där när Gulli tog över, att det är viktigt att inte ändra för mycket för ofta. Avelsbedömningar är ju någonting som dröjer kanske 10 år tills egentligen ändringarna kommer att visa sig. För att det måste liksom en generation egentligen av häst komma fram och bli visas tills att man kan statistiskt också se vilken skillnad det har kommit där. Gullur Antonsson satte också högre krav på DNA-analys till exempel av hingstar. Och det hade sen också kommit in där att man skulle kolla på pungen och testiklarna på hingstar. Och, så det blev lite mera såna check på olika grunder. Och sen när Gulli slutade 2014, då hade han också fått ett annat jobb. Då var ett år däremellan som det var egentligen ingen avelsledare i och för sig. Gunnfrider Elin, hon hade liksom titeln på det sättet, inte titeln, men hon skulle liksom ta hand om det som var sån administrationssaken. Men hon var ju ingen avelsdomare och hade egentligen inte mycket med hästavel att göra i och för sig. Men var liksom och jobbade för den här agravissenschaft eller konsulenten. Så hon hade det bara där för ett år. Och sen kom Thorvald Kristiansson efter det. Från 2015 till 2020. Det var bara nu sista sommaren som han slutade. Och han höll också många möten omkring landet. Och minskade lite värdet på spirit igen. Och satte värde på kanter eller långsamt galopp. Och sen har det blivit lite ändringar också med töltbedömningen till exempel. Det är bättre definition helt enkelt över, överhuvudtaget. Och jag tror vi tar lite mer om det sen. Nu ska vi ha några minuter i att gå igenom gamla avelslinjer sen också. Men så att vi kanske pratar lite mer om just det sen, hur vi har ändrat sista året egentligen. Och i all, såna allgemeina om man säger, överhuvudtaget så är det liksom mera definiering i hur man bedömer och mycket mera vikt på självbärande hästar med uppåtbalans. Och det kommer ju också från hans doktorarbete där han hade mätt liksom att vad det är som håller ihop med högre ridegenskapsbedömningar. Så vi snackar om det lite sen.
Alice Alpersdotters är nu avelsledare. Hon tog över nu bara i somras och är en skolkompis till mig och Vinda. Och är första gången egentligen att det är en kvinna då som faktiskt tar det här jobbet. Och som jag säger, Gunfrid var ju inte avelsledare på det sättet, men hade det bara där för ett år. Så det blir spännande. Hon är doktor i genetik och pluggade vid SLU till exempel, och också vid Kvarnere. Och har jobbat mycket ihop med både Thorvaldur Kristensson och Thorvaldur Arnarsson. Så det blir spännande att se. Och nu ska vi ta då lite över gamla avelslinjer. Och då bara för att få liksom listan först. Hortnafjärdafors, eller hästar som kommer från Hortnafjärdafors. Det var en av de här gamla avelslinjerna som var ganska mycket berömd egentligen där ett tag. Och sen på andra delen av landet var då Svadastavafors, som sen egentligen kallades också för Östanvatnafors, som betyder öst om vattnet i Skagafjärdafors. Och de två är längst bort från varandra kan man säga, landskapligt. Och det är väldigt svårt egentligen att komma från just södra östdelen som är Hortnafjärdafors eller upp till norra västdelen som är då Skagafjärdafors, där Svadastavafossen var. Det var inte så lätt i den tiden innan vi hade bra vägar. Och ännu idag så dröjer det ju, det tar en tid att ta sig däremellan. Sen finns det ju Kolkåsross, eller var? Hintesvigorross, Kirkebergross och Söderkroksross. Så de är det som vi ska snacka lite om. Många betraktade de här Hortnafjärdafoss och Svadastavafoss som de två gamla huvudlinjerna. Hintesvigorross har också varit väldigt gamla. De har varit avlade också i ett par århundraden troligen. Men de har inte visats lika mycket liksom effekt på våra moderna häst. Så vi kan nog säga att Hortnafjärdafors och Svadastavafors är de som har kanske mest effekten. Och Söderkrokar kommer ju därifrån. Sen också samt och Kirkebergers och Kolkås. Egentligen nu för tiden så är det väldigt, väldigt få som håller sig till linjeavel. Man säger egentligen att det spelar ingen roll varifrån bra hingstar kommer. Att det är inte så viktigt numera för de flesta avlarna att vilken linje de kommer ifrån. Och egentligen finns de inte mera. Man kan egentligen inte säga det. För de hingstarna reser över hela landet och storna också. Och det finns egentligen inte mera. Så det är mera för att prata om och kanske förstå lite vad det var som man tyckte var viktigt och varför. Och det är klart att landskapet på Island gjorde att det var väldigt mycket isolering av olika hästar i olika landsdelar. Det går inte så lätt att ta sig mellan Hortnafjörður och Skagafjörður till exempel. Och Hortnafjörður i och för sig är väldigt isolerat. Det har ju stora glaciäråar omkring sig och berg i norden och havet i söder. Och man tyckte i den tiden och ganska länge faktiskt att det var fint att ha hästar som var snarlika. Som var liksom så att man kunde nästan se från distans varifrån de här hästarna kommer. Vilken gård hör den till. Det tyckte man var ett tecken på bra avel egentligen. Och linjeavel bygger ju på den idén samt på inavel. För att få den här snarlika hästflocken så måste man ju minska genetiska variationen. Och det kan man ju bara göra genom inavel. Så det blir ju så att man liksom har så småningom fått så pass mycket inavel att alla hästar är nästan detsamma. Det finns inte väldigt mycket variation just inom den här flocken. Men sen kan man ta en osläktad hingst in till den flocken med egenskaper som man kanske vill förbättra där. Nu för tiden så anser man egentligen att linjeavel är ganska gammalmodiskt. Den är inte väldigt praktisk egentligen heller. Man vill ju inte allt för mycket inavel egentligen. En hästras som vi har är islandshästen och vi har ganska bra genetisk variation och vi vill behålla den. Det är otroligt viktigt för genetisk point of view kan man säga. Men det är klart att man kan ha liksom vissa fördelar och tycker att de här egenskaperna som till exempel Hortnafjörður hästarna stod för, att det är det som tilltalar till mig eller till dig. Men så att vissa egna avelsmål kan visserligen ha plats för linjetankar. Så börjar vi lite med Hortnafjörðingarna.
De kommer liksom, det är inte en gård utan är det ett område där som jag berättade. Och de var kanske, ja, egentligen så kommer den här området, det är lite speciellt för att det var inte så väldigt många hästar där till exempel. Och därför troligen var storna ofta inridna där än i många andra landsdelar. Så de visste troligen lite mera om sina hästar, ston och samthingstar, än i många andra landsdelar. Och det är ju också ett väldigt isolerat ställe och man måste ha en stark, modig häst bara för att komma över de här glaciäråarna. Och de har liksom starka, kraftiga hästar, de har kända att vara pålitliga i svårt landskap och speciellt supervattenhästar sa man ofta. Att de var bra att ta sig över olika såna, ja, vattenfall som de här glaciäråarna som ändrats väldigt fort och kan vara livsfarliga. De var ofta kanske lite större än i andra landsdelar. Eller det var i alla fall ryktet. Med bred bröstkorg och stabila ben. Och karaktern var också kraftig. Ibland till och med kanske sturs eller lite kargor som man säger på isländska. Men också stabila och orädda. Och jag kommer ihåg, jag jobbade faktiskt där i Hortafjörður ett sommar. Jag kommer ihåg att vi fick berättat att man säger liksom tre variationer eller tre steg av sturhet. Och det var, den första var liksom att hästen stannar och vill inte gå fram. Och den nästa var då att den springer så fort att man inte kan stanna honom. Liksom springer iväg, rusar. Och tredje möjligheten som hästen använder om man tycker liksom att nu har han fått tillräckligt är att de la sig ner. Och det har jag aldrig hört talas om förr i någon landsdel. Men det hände faktiskt med ett par hästar där. Det var lite intressant tyckte jag. Men det gjorde ju också sån kanske att när de här hästarna som har kanske en sån karaktär, när de täms och blir liksom ridhästar och så vidare, så tyckte man ofta att de var väldigt pålitliga och ja, såna, de var kanske inte lätta, men de var liksom pålitliga och kraftiga och man kunde verkligen, ja, lita på att man kunde ta sig från A till B i alla fall. Och man säger att Hortnafjörður hästarna kommer från Óðaröfka, som är ett välkänt storvilligt sto, stor och grov och inte alltid under kontroll. Det finns flera sagor om att hon rusade. Så man vet inte om det var kanske den här andra steget i att vara stur eller om det var helt enkelt kraft eller hur det var. Kanske har den ju ont, det vet man inte heller. Nu för tiden vet man ju väldigt mycket mer om kanske fysiologiska problem som hästar kanske också kunde ha haft, till exempel något i tänderna eller i baket. Men i alla fall, hon var född 1891 och alla Hortnafjörður hästar egentligen har henne i stamtavlan någonstans. Blackur till exempel för Arnanesi och Skuggi och Nökvi. Och de här bilderna, ja, där visar Skuggis från Bjarnanesi som är välkänd och tyckte vara väldigt vacker. Han var född 1937 och Blackur från Arnanesi är ju hans far 1923. Och sen är några moderna Hortnafjörður här. Och Nökvi från Holme var den på första bilden här. Den här bruna hästen. Och han var väldigt känd och väldigt mycket använt faktiskt över hela landet. För han blev såld från Hortnafjörður till Álfhólar. Och de här bilderna till exempel visas faktiskt några hästar från Álfhólar. Det är en av de här gårdarna som har hållit sig inte till linjeavel. Det kan man inte alls säga numera. Men alla hästar har Hortnafjörður bakom sig där ändå. Även om de har fått mycket nytt blod in också. Sen berättar vi lite om Svavastadarhoss. Då är det Pálmi Símonarson som började i 1900-talet att bygga staket. Och då kan man egentligen säga att då äntligen kom pålitligare avel. Innan honom hade jag också varit hästavel på Svavastadarhoss. Så att det är ju inte att han började med avel där kanske. Men just genom att ha staket så blev det ju lite mer säkert vilken häst, vilken hingst ja, är far till de här fölen. Dessa hästar var kända för att vara lätta och ha vacker exteriör, bra gångarster, mycket vilja men också lyhörda och snälla. Även om de kunde vara lite skygga kanske i början. Och här är två bilder från Sörtli från Svavastadarhoss som var en av de första där 1921 född. Och sen Ljetter från Svavastadarhoss 1924.
så kom det sånt till honom. Och Karlskogs Ross kom sen från Svadastadlinjers. Innan då var det Segomon som bodde där länge i Karlskogs. Han var systerson till Palme på Svadastad. Så han hade liksom släkt med folket på Svadastad. Och hans mors, eller ja, hans föräldrar fick några ston från Svadastader. Och de avlade med dem. Och där var det samma liksom fina och lättbyggda hästar, tilltalande och lättridna. Och troligen kom Nökvi in där lite någonstans. Det var nämligen lite märkligt att efter att Nökvi hade varit länge i Alfolars, flera år, så kom dåvarande avelskonsult Gunnar Bjarnason och sa till ägaren i Alfolar att nu är det dags att du säljer den här hingsten. Han har gett dig många, många ston och du kan ju inte använda den samma hingsten evighet heller. Så han fick honom att sälja den och Nökvi hamnade då i Skajafredders hos Sidra Skörgel faktiskt. Men blev ganska mycket använt. Men det var ändå ganska många inom Skajafredders som tyckte att det var lite såna, ja, de ville inte erkänna egentligen att de hade kanske använt den här hästen. Och det finns flera sagor om att just hästar som hörde från Karlskogs till exempel, som är en väldigt snygg häst och kanske liknade faktiskt lite Nökvi från Holme, om man tänker på det. Men han är inte registrerat såna för honom, utan en häst som var inte bedömd alls. Och hade, den tiden hade man ju ingen DNA-analys. Alltså då kan man egentligen inte heller fastställa om det var sant att ja, Segomon påstod att han var en son från en annan hingst. Och så blev det ju skrivet. Men det som jag säger, det var inte han enda. Men det finns några berättelser av olika hästar som det blev lite diskussion om faktiskt. Hintesvikingar, det är också en gammal ras. Det är, man säger från början 1900, men kanske också innan dess. Hintesvikingar blev kända som snygga, väldigt torrbyggda, fina, lätta ridhästar med väldigt bra hovar och ben. Vackert huvud, tilltalande, men ofta lite hårda och kanske eller sensitiva. Det är ju också så att man kanske har hästar med speciell karaktär. De behövs lite kanske speciella ryttare. Och om de inte får den här rätta ryttaren så kunde det ibland gå fel, kan man säga. Man sa ofta att hintesvikingar var lite sådana en ryttars häst eller sånt. Att de tyckte inte om att ha många ägare. De är ofta fyrgångare, med höga rörelser. Men det fanns också väldigt fina passgångare därifrån. Och här är en bild till exempel från Globless från Hintesvik som är från 1964. Och han blev ju också använt lite sen i Kirkeberg, vi berättar sen om det. Och där står Globless tillsammans sen med en Hortnafjörderhäst sida vid sida på en annan bild där. Och vi har här några lite modernare bilder av Hintesvik. Den här Gleiser från Hintesvik, Fuxen. Han var 20 år när den här bilden blev taget för 4 år sedan. Jag vet inte om han är ännu där. Men de säger liksom att det är den sista som egentligen är purebred. Liksom, som är helt Hintesvik-hingst. Kirkebergstoppen, den började lite senare än de andra som vi har berättat. Det var Eckert Jonsson från Nöjtabo i Skarfröder som började avla i Kirkeberg 1942. Och sen hans bröder, för han dog ganska ung. Och 1967 tar Sigurdur Haraldsson över. Och det är egentligen bara då som Kirkeberg blir känt som en avelsgård. Sigurdur Haraldsson var ju känd redan då som en bra hästmänniska. Och ja, ryttare, avlare. Så att han liksom kom kanske med det ryktet också med sig. Men liksom bodde på de som hade redan blivit avlast där. Och målet redan innan liksom Sigurdur kom var att avla lättridna, vackra ridhästar med bra linne. Och de skulle vara fuxar med blass. Så det var en av väldigt få gårdar i den moderna tiden som hade liksom krav på vilken färg man ville ha. Idag i Kirkeberg så tar man sig hingstar från alla håll och tänker inte mera på färg och inte på linjeavel heller. Men ändå så är det faktiskt i början så hade de väldigt mycket från Svadastader och Hintesvik. Och Hintesvik, till exempel Globlesset där, var ju fux med blass. Och från honom kom sen också då
Rødhette från Kirkeby tror jag, om jag kommer tillräckligt ihåg. Sauter från Kirkeby är en av den mest kända hingsten från Kirkeby och har ganska mycket input in i isländsk hästavel i sin tid. Väldigt vacker, lättriden häst har man förstått. Och sen en modern häst här, Sjöder från Kirkeby, som är välkänt. Och sen pratar vi lite om söderkrokshästar. De avlades av Sveik Gudmundsson. Söderkrokor är ju en by, inte en gård. Men den här söderkrokslinjen som man hade pratat om ett tag är ju från Sveik Gudmundsson. Liksom, det kommer alla från den samma mannen. Och det är mest Svadastadir och Kolkåsblod där. Sida från Söderkroki är den en av de kändaste avelstorna som man hade. 1952 född. Hon har haft väldigt mycket influens egentligen av det. Hon finns bakom väldigt, väldigt många islandshästar även idag. Sveik Gudmundsson sa egentligen inte att han skulle eller ville hålla på med linjeavel. Det var egentligen inte hans mål, utan bara ta de bästa hingstarna som var de fanns. Det bara råkade vara så att de bästa hingstarna var hans egna. Så därför ändrade det så egentligen att han blev liksom linjeavlare, kanske kan man säga. Helt klart med mycket bra sans för hästar och mycket fint öga. Det är en bild där från honom där han sitter på Ragnarsbrunka. Också hans stamsto, liksom, en väldigt känd sto. Och sen Guster från Söderkrokor, eller Hövda Guster, som man var också kallat där på en annan bild från 1973. Finns söderkrokshästar genom naturligtvis Åter och Orre finns i väldigt många islandshästar idag, som vi alla vet. Och här är några lite mer moderna. Galser från Söderkrokor känner ju kanske många också. Kvitasunna, Gunver från Nysit, ju fantastiska ston. Och sen Galter från Söderkrokor som blev ju exporterad sen till Norge, som kanske några vet. Man kan egentligen säga att linjeavel är ghost from the past. Liksom, det är inte aktuellt numera. Det, som jag säger, egentligen finns inte de här linjerna på det sättet numera på Island. Men jag vet att jag har ju bott utomlands också ett tag. Och jag vet att egentligen pratar man mera om de här linjerna utan Island. Liksom, i Tyskland samt i Sverige och andra länder. Det verkar som att det liksom hänger lite längre där. På Island pratar man inte mycket mer om dem egentligen, är det min känsla i alla fall. Även om man tycker liksom, jo, det här är gott blod liksom, som kommer därifrån på den eller den gården eller de linjerna. Men det är inte samma som man liksom tänker på linjeavel i det sättet. Vi har ju fått helt enkelt bättre verktyg för att avla, som blubben. Och vi vet mycket mer också om inavel och problem som kan komma med den. Så att det är liksom linjeavel på det sättet är inte mer aktuell i det sättet. Vi har islandshäst som är en ras och man ska liksom försöka utnyttja den genetiska variationen som vi har inom rasen utan att försöka kanske skilja sig från varandra för mycket i alla fall. Sen tycker jag att vi tar det mera sen, för jag har ju redan gått lite mer över tiden här. Så vi tar nästa gången mer över modernt avelsarbete, vad som har ändrats nyligen och diskutera sen i föreläsning 4 lite mer med avelsmål, personliga avelsmål också och framtiden.